Är du pigg? Jajamän. Klockan är ju bara 5:07, så jag är inte farlig. Vad ska vi göra idag då? Ta oss iväg till Hedemora för att åka där vintergruppen. Ja. Så sitter jag och försöker få lite frukost. Den är energifylld. Det är en spännande smak. Och så doftar han gott. Och så är han röd. Som kärleken. Ja, det är så du ser mig alltså. Va? Growing up in the golden age. Throwing rocks to your window pane. Kiss me once and I'll float away. But that ain't me anymore. But I don't mind if I sell my soul to get a song on the radio. Credit cards on the studio. That's so millennial. Jag filmar mig själv lite va. Idag är vi Hedemora på vinterkuppen. Och jag är kameraman. Oj. Så idag kommer det bara bli kvalitetsfilm. Ja, nej men alltså det är väl allt jag vill ha, allt jag har att säga det. Spännande. Den omtalade Kåsamannen i kärret. Känns det bra? Ja, det känns bra. Längtar du efter Kåsan 2018? Nej. Inte? Det var ingen kul alltså nu var vi ute och åkte. Ja, det var ungefär som lumpen. Var det som lumpen? Ja, det är kul efteråt. Kan man prata om det. Just då också. Jajamän. Lycka till idag då. Ska du ut och rasta gammelhojen du då? Ja, men visst fan. Spännande. Vi får lite luft där. Inte bara stå och damma i garage. Nej. Det gör de väl aldrig den här va? Det är lika som med mig själv. Du behöver ut lite ibland. Det är bra. Hur många timmar är hojen uppe i, Anders? Hur många timmar är hojen uppe i? Kan det vara då? Ska jag sälja den så är det nog bara 50. Men ärligt så kanske det är närmare 400. Hur många siffror finns det? Lite högre än startnummer, om du säger så. En lite högre än det. Kan du ta med den här duktig John du? Känner jag. Jag är i filmen som jag tänkte jättelite. Den där skulle du ha. Det blir ingen körning. Hur går det? Bra, kallt om händerna i början. Ja. Nu kommer vi igång. Jag var särskilt. Ja. Ja, kom igen!